regeringen om den ryska militära offensiven så är det också så att det pågår ett informationskrig. Men till skillnad mot tidigare konflikter så har vi för första gången open source intelligence. Det vill säga aktivister runt om i världen som nästintill i realtid följer de ryska truppförflyttningarna och kan avslöja lögnerna från den ryska regimen. Vi ser idag hur ryska trupper går in i och närmar sig Ukraina, tvärt emot vad president Putin själv har sagt. Och för första gången så är vi aktiva, inte beroende av andra staters underrättelsetjänst. Utan genom Open Resource Intelligence har vi tillgång till informationen själva. Det är också så att FNs generalsekreterare Guterres sa i natt att Putins tal om fredsbevarande trupper är perverst. Jag ska nu läsa upp en petition som vi ska lämna över till den ryska ambassaden alldeles efter att alla talare har varit uppe här. Den lyder så här. Till den ryska regeringen. Vi är en grupp engagerade svenska medborgare som fördömer den ryska regeringens politik som hotar fred och demokrati i Europa. Till ockupationen av Krim och aggressionen mot Donetsk och Luhansk läggs nu fortsatta ryska politiska påtryckningar mot Ukraina. Dessa påtryckningar backas upp med hot om krig. Detta i strid med folkrätten och gällande avtal om den europeiska säkerhetsordningen. Den ryska regeringen ställer samtidigt ensidiga krav på andra länders säkerhetspolitiska val, bland annat på Sverige. Detta innebär att den ryska regeringen inte heller respekterar dessa länders självständighet och demokrati. Vi är också starkt kritiska till den ryska regeringens förtryck och förföljelse av oppositionella individer och grupper i Ryssland. Vi kräver att den ryska regeringen drar tillbaka de militära styrkor som idag omringar och hotar Ukraina. Att den ryska regeringen drar tillbaka sina ensidiga krav på andra länders säkerhetspolitiska val och istället inleder en väg för samarbete med andra länder i enlighet med folkrätten. Och vi kräver att den ryska regeringen upphör med förtrycket av oppositionella i Ryssland. Stockholm den 23 februari 2022. Tack så mycket Lars Åström. Nästa talare är i Lusine. Svenjan. Så sa han. Välkommen. Du är en av medlemmarna i den världsberömda gruppen Pussy Riot och bor för tillfället i, eller kanske mer än för tillfället, i Sverige. Nu är ordet ditt. Polis. Nej? Ja, där borta. Jag bara ville säga hej till polis och bara påminna att förra gången när var vi här för att protestera mot Putin och stödja Navalny var vi gripits. Förlåt polisen, men glöm inte att vi är Sverige. Tack. Och nu när min liten stand-up är slut kommer jag hålla mitt tal. Så, jag står här under den ryska ambassadens staketet för att påminna att vad kan hända med personen som vågar se till emot Putin. Och jag är inte värsta fall, utan jag är kanske bästa fall för att jag lyckades lämna Ryssland och hamna här i och få asyl. Värsta fall är fängelse. Novichok, som i Navalnys fall, ja, och alla slags förtryck. Masha Alekhina, den enda person från Pussy Riot som kvar i Ryssland, och hon nu är under
under husarrest. Hela Ryssland. Vår opposition är dödats av Putin. Tyvärr. Även några år för sen kunde vi gå ut och protestera och göra vår manifestation i Ryssland och kräva att kriget måste slutas. Och vad hände med dessa människor? Kommer vi ihåg Boris Nemtsov? 4 dagar före manifestation i Ryssland mot Putins aggression var han dödad. Strax under Kremlin murar. Jag nu vill säga till svenska folket. Rename this street to Boris Nemtsov. Boris Nemtsov vägen. Låter så bra! Jag är här för att påminna att det inte bara Boris Nemtsov. Anna Politkovskaya. Hon var dödades som gift till Putins happy birthday. Det Сергей Магнитский, det Бабурова och Маркелов. Jag kan göra den listan långa. Och utöver dessa mördar finns också misstänkt mörd. Ingen vet som händer. Och en tillfall är Navalny också. Navalny är nu är vår symbol av motstånd. Och nu är fänglad. Som jag sa, vi finns inte längre opposition i Ryssland. Och från andra länder måste vi stödja Ryssland. För att ryska folket vill absolut inte kriga. Ryska folket stöder Ukraina. Men vad händer med dem när de gör deras statements? De hamnar i fängelse och olika grejer. Och nu skriver alla media och så vidare att nu måste väst svara på Putin beslagande av nya ukrainska territorier och det fria världen inte kan tillåta mäktiga länder att ändra gränserna efter behag som de vill. Ja, men var ni för 8 år sedan? Var ni år 2014 när Putin tog Crimea? Det kanske såg lite bra. Men låt mig också ta lite tillbaka oss. Det är inte Putin. Han existerar inte i vakuum. Alla diktatorer, de lär sig varandra. De älskar varandra. Titta vad händer dag efter Putin skriver under den dessa deklaration om självständighet, dessa DNR. Han druckit champagne med Aliyev. Och Erdogan säger nej, vi kan inte göra hårda sanktioner mot Putin. Nej. Och både Erdogan och Aliyev och Putin, de gör vad de vill med gränserna. De hotar länderna. Erdogan och Aliyev delar Syrien nu. Och vad gjorde ni? Vad gjorde vi alla? Ingenting. Erdogan tycker att Arfin är turkisk nu och ockuperat Kypern. Och vad gjorde vi alla? Och jag ser att alla diktatorer lever längre. På grund av att dessa förtrycks och dessa hemska läger, det händer inte omedelbart, utan det händer så småningom. För att de lär sig till varandra. Putin ser till Erdogan och ser att ingenting händer när han ockuperat Kypern. Och Erdogan säger till och så vidare. Och ja, det är min budskap. Min budskap är ingen diktator är bra. När förra gången Putin håller möte med Löfven, Stefan Löfven, Putin understrukit några gånger att Ryssland är kompis till Sverige. Att Löfven måste komma ihåg att det är 500 svenska kompanier
som jobbar i Ryssland. Och jag tycker att det är hårt. För att hon ger tydligt budskap att Sverige kan förlora medel. Men vad är bättre? Förlora medel eller stödja demokrati? Man kan inte sitta på två stolar samtidigt. Och vi måste, och jag är så glad att vi kan nu lämna vår petition till dem som sitter under detta staketet. Och sist. För 20 år sedan var en fråga. Who is Mr. Putin? Men nu, jag tycker att varje förskolebarn i Sverige vet vem är han. Så vi måste absolut inte glömma vem är Putin.